Hej! Toel här. Idag tänkte jag berätta lite mer om software update, alltså mjukvaruuppdatering. Det är någonting som Tesla är ganska ensam om. Tesla kan nämligen uppdatera all mjukvara i bilen på avstånd. Det sker genom en mjukvaruuppdatering som Tesla kan skicka till sina bilar i flottan. Och de kan uppdatera allting från mjukvara i skärmen till mjukvara till ABS-bromsarna. Och det uppmärksammades för några månader sedan när en testorganisation gjorde inbromsningstester med en Tesla Model 3 och konkurrerande bilar i liknande klass. Och deras testresultat var inte särskilt bra för Tesla Model 3. Tesla var väldigt intresserad av resultatet och började titta på det genast. Och då kom redan dagen efter med besked om att de hade en lösning för det. Och 2 dagar senare så hade de implementerat lösningen och började deploya det till sina Tesla Model 3 ute i marknaden. Det är att den här testorganisationen 3 dagar efter rapporterat problem kunde testa om bilen och få en förbättrad inbromsningssträcka på 6 meter. Och det här är väldigt unikt och det är första gången det händer någonsin att en bil kan få bättre köregenskaper och säkerhetsegenskaper utan att ens gå till en verkstad, utan bara med mjukvaruuppdateringar. Det går till så här att Tesla då deployar de nya versioner på sina servrar så att de finns tillgängliga för bilarna. Och bilarna börjar ladda ner olika paket, så varje uppdatering består av olika paket. Varje paket är signerat så man kan ha kontroll över att de kommer fram oförändrad till bilen. Och när alla paket som tillhör en viss uppdatering finns färdigladdade i bilen så erbjuder då bilen att installera uppdateringen. Man får en notifikation i appen som säger att det finns mjukvaruuppdateringar. Och det syns även på skärmen i form av en liten klocka. Trycker man där på klockan så kan man välja att schemalägga uppdateringen på natten när det passar bättre. Alternativt så kan man starta uppdateringar genast. Och för de flesta av oss Tesla-ägare så är mjukvaruuppdateringen lite som julafton. Det ser vi fram emot och är väldigt alerta på att installera den. Och kolla vad det är för nyheter som finns med i uppdatering. När jag fick bilen i februari så var till exempel autopiloten hade bara en kamera av 8 aktiverad. Det vill säga mittkamera där framme. 2 månader senare så Tesla aktiverade de 3 frontkameror istället för bara en. Och då plötsligt kunde bilen se mer på trafiken eller på sidorna. Tesla på det viset kan då aktivera nya funktioner, deploya flottan, få återkoppling på hur det fungerar, förbättra den. Och när det är ganska stabilt, ta till nästa svårighetsgrad. På det viset kan man öka svårighetsgraden och lyckas med ganska komplicerade saker. Genom att bryta ner problemet i mindre bitar, lösa det, skicka ut till bilen, få återkoppling, rätta det som behövs rättas och jobba interaktivt på det viset. Så vad är det som händer egentligen när man installerar en uppdatering? Vi kollar på ett exempel. Idag har vi fått en uppdatering. Spännande. För att starta uppdateringen så klickar man på den lilla klockan där uppe. Och får fram då schemaläggare för uppdateringen. Men jag vill gärna starta det med en gång. Då kommer en räknare fram. Och den kan man hoppa över genom att trycka upprepade gånger på siffrorna. Sådär. Nu startar den uppdateringen. Det är bara att låta den jobba. Det tar en stund. Jo, det händer rätt mycket faktiskt. Det tar en bra stund. Bilen kan höjas och sänkas och så blinkar det och tänds lite överallt i bilen. Men det är ingenting som man egentligen behöver bry sig om. Jag skulle tro att egentligen det är inte bara en mjukvaruuppdatering. Jag skulle tro att det blir också någon slags self-diagnos som sker samtidigt där bilen kontrollerar de olika beståndsdelar och validerar att allting fungerar som det ska.
är min gissning, eftersom det händer så himla mycket med bilen då den uppdateras. Jag har nu fått den sista, vad jag känner till, den sista uppdatering som har med version 8 att göra. Nästa version har börjat deployas till en del Tesla Model 3 och kommer nu till S och X med en ny layout, ny design på skärmen. Lite modernare design. Vi får se hur det ser ut, det blir i alla fall spännande. Men i samband med det så har de också förbättrat autopilot som kan kommunicera med navigering och ta hänsyn till navigering, säger till exempel att nu ska vi lämna motorvägen och sådana här saker. Så det blir väldigt spännande att testa. Och nu är de flesta av oss Tesla-ägare väldigt sugna på att få den här nya uppdateringen. Det blir en ny version, antagligen med rätt mycket förändringar. Det kan förekomma en del barnsjukdomar som Tesla brukar rätta till löpande. De där mjukvaruuppdateringar, det fungerar på samma sätt som uppdaterar mobiltelefon, smartphone, iPhone eller Android-baserad telefon. Där man får en ny version, det kanske strular lite i början och sen så kommer uppdateringar som fixar till det. Värt att poängtera är att bilen ändå har olika datorer. Det finns själva kärnan med CAM-systemet som är väldigt stabilt. Där är det absolut inte meningen att det kommer någon bugg, för det skulle vara livsfarligt i praktiken. Sen har vi själva datorn som sköter autopiloten och allt det där, som hanterar också AI och syn på bilarna. Alltså. Tesla har valt att köra enbart med kameror. Det finns 8 kameror på bilen. 3 fram, 2 fram som tittar snett bak, 2 i B-stolpar som tittar snett fram och en bak. Med hjälp av dessa kameror och radar fram, vanlig radar, och de där ultraljudssensorerna, så anser Tesla allt information de behöver för att kunna göra självkörande bilar. Så det är väldigt spännande utveckling som jag gärna följer och testar. Tillbaka till uppdateringen då. Nästa version av mjukvara, version 9, så kommer de också introducera att man kan starta uppdatering från appen. När installationen är klar så får man på skärmen då fram release då, och vad den här releasen anser förbättra. Och på senaste tiden som sagt så har inte varit så mycket ny funktionalitet som har släppts, utan det har varit förbättringar på redan släppt funktionalitet. Den senaste funktion som släpptes dock för 2 år sedan, det är det här PIN-koden. Och det har varit problem med bilar som kunde stjälas med hjälp av relay-teknik, särskilt Model S. Model S-nyckel kör med vanlig 488 MHz frekvens som används i mycket fjärrkontrollsystem och Nexa-system och sådana här används bandfrekvens som är väldigt använd. För att kunna starta bilen så räcker det inte bara med nyckel, utan man måste också ange en 4-siffrig PIN-kod. Model S nyckel är Bluetooth-baserad, så en lågenergi Bluetooth-baserad, och ska vara betydligt svårare att hacka eller stjäla. Men ingenting omöjligt i datavärlden, så lite försiktigt får man vara ändå med nycklarna. Och helst förvara dem i en radioavskärmande påse. Nog med det. Nu ska vi redigera den här video och hoppas att ni tycker det är lika intressant som jag tycker är de där mjukvaruuppdateringar från Tesla. Alltid lika spännande när det kommer en uppdatering. Vi ses, hej hej!